allihopa och hjärtligt välkomna tillbaka ska ni vara till min FIFA 15-karriär med AIK. I förra avsnittet så lyckades vi äntligen ta 3 poäng efter ett par matchers mindre bra resultat. Och i det här avsnittet så ska vi försöka ta oss igenom 3 matcher. Vi har Helsingborg som ligger för tillfället på en tredje plats. Kalmar har jag faktiskt ingen koll på vart de ligger. Tar en titt på det alldeles snack. Och sen Gävle. Och så sparar vi då derbyt till nästa avsnitt. Så att vi har någonting att se fram emot där. Och sen så kommer vi då också att snart komma in i transferfönstret. Och då ska vi börja titta på troligtvis en anfallare. Så att jag kommer kanske att gå igenom lite scout-inställningar inför nästa avsnitt också. Vi hade som sagt Kalmar och sen hade vi Gävle. Och det är 2 matcher som vi bör vinna. Vi har Kalmar på en 11:e plats just nu och Gävle på en sista plats med endast en seger. Men vi ligger fortfarande första plats och vi slänger oss rakt in i matchen mot Helsingborg helt enkelt. Fram till Blomberg och vad är det för inkast du gör, Bahoui? Goitom, där har vi en frispark med oss i ett ganska bra läge. Vi försöker. Åh, det är inte långt ifrån alltså. Kunde ha fått ner lite grann. Hatar den där när de stannar upp alltså. Jag går bort med varenda jävla gång alltså. Nu kommer Simovic och det är fan! Vad gör jag med Perta där? Han hade haft den om inte Väisänen var på den. Ställ upp Perta nu, ställ upp Perta, bra. Och det är en första halvlek som är piss. Får inte till några riktiga lägen och Helsingborg tar vara på sitt enda jävla läge de har. Och nu får vi ett läge, kom igen nu, såja! Det kan vara så jävla enkelt ibland. Fan vilken skön start på andra halvlek. Och så vinner han inte den. Bak till Tuhu. Fram till Ofori. Brustad. Och nu måste Goitom sätta den och det är så snyggt spelat. Så ska vi spela boys. Det är så vackert passningsspel. Passningen där från Efori som fram, lobbar fram den till Henok och Henok bara lobbar den över Per Hansson. Se om vi kan få upp till Blomberg igen och det är ännu en bra boll av Bahoui och Henok, nej. Ut till Bahoui. Se om man kan knorra in den där och det är inte långt ifrån. Circumstances for a player at this level you would hope that he can work the keeper there. He's hit it hard enough but not quite. Men det är ingen som riktigt visar sig. Vad fan springer du 2 meter ifrån mig och nu domaren. Va? Va? Hur är inte det där frispark? Blås av nu, tack så jättemycket. Fy fan. Hur fan är inte det där frispark i slutet? Då är vi nere i Kalmar och ska spela på en snötäckt fotbollsplan. Jag hatar att spela på såna här planer för att jag tycker inte man ser bollen ordentligt. Men vi får göra det bästa vi kan av situationen. Men jag tycker 3 poäng ska väl vara i sin ordning, men vi vet ju mycket väl att det kan gå helt åt helvete. Och där får vi en
Bra brytning av. Och bra där. Och så Bahoui där ute på kanten. Och nu då. Nej! Åh, vilken räddning! Jävlar! Vilken start på matchen dock. Den räddningen är ju bara sinnessjuk. Och en pisspass, men det är oj! Han lämnar retur på den där. Och Goitom är framme återigen på en retur. Det är en framspelning egentligen det där. Till Goitom, men det blev ju så jävla bra ändå, även fast det var, passen var riktigt dålig. Och nu har Kalmar jävligt mycket yta att komma på. Jag vet inte vart mina försvarare är. Täpper inte till. Och nu kommer de. Nu kommer de. Och jag vet inte vad jag gör. Jag går helt bort med... Åh! Hur fan fick han fram det där skottet? Vart fick han det ifrån? Och Bahoui. Nej, vilken jävla räddning! Vilken jävla reflexräddning han gör, den där målvakten. Och nu kommer vi på språng här. Och så sätter den så, jag Brustad. Fuck vad skönt. Nu är det 2-0. Den här matchen ska väl vara stängd nu. Den passen är bra där. Jag tänkte först passa mig, så insåg jag. Nej, jag har varit osjälvis flera gånger. Och så tänker jag, lägg in den borta. Och det gick. Bra jobbat, Brustad. Vi har en hörn i alla fall. Se om vi kan göra ett hörnmål där. Åh, så ja, Henok. Så viktigt. Nu är den här matchen död. Bra jobbat på oss. 3-0 än så länge. Vi hoppas på ett till. Blir helt ifrånsprungen med en kille med boll. Alltså det... Nu passar de runt här. Nu passar de runt här. Nu är de inne och den är... Det är fan ett bra... Som inte får så mycket speltid. En chans att spela lite nu när vi... där har vi en straff. En straff. Dum jävla straff också. Kommer Rasmus Elm och jag vet att jag har gått åt höger varje gång. Så jag fortsätter gå åt höger. För nu är det fan dags att han går åt höger. Höger! Fan också, jag tänkte vänster först. Men så tänkte jag, nej, det är bara för det kommer han gå åt höger. Så där. 3 poäng. Säker seger. Dumt att vi drar på oss en straff. Vi kör vidare. Och vi ger oss upp mot Gävle, eller om det är på nationalen, jag är osäker på. Vi är tillbaka på nationalarenan och jag har gjort lite ändringar i laget. Vi möter de som ligger sist. Förhoppningsvis så gör jag inte misstaget igen att underskatta dem, men vi ska ha 3 poäng från den här matchen, så är det bara. Och vi gör 2 små ändringar. Sonko Sundberg startar istället för Väisänen och även Nikolic startar istället för Henok Goitom. Och se på planen, vad vacker den är idag. Fy fan. Vi kan få valta den här hörnan. Och ut där. Vindända. Det är inte långt ifrån. Det är bra start på den här matchen. Vi fortsätter så här tycker jag. Och så kommer vi garanterat ha 3 poäng. Byta här. De kommer ändå jagande. Dixon. Angora. Och så knorrar vi in den. Och det är en bra räddning. Det är ett bra försök ändå. Fint spelat. Fyrtiofemte minuten och
Gävle har en hörna, får se om det blir någonting av det, annars kommer han att blåsa av efter hörnan. Vinner vi bollen där? Varför gör vi inte det? Ja, första halvlek är slut. Vi kommer göra ett byte. Goitom går in istället för Nikolic, för Nikolic har inte lyckats åstadkomma någonting upp i anfallet. Och där är ingen alls, men Dixon kommer på fart. Vi vet att du inte har någon vänsterfot att tillgå, och nu är det bara piss och nej. Ja, det är en bra start i alla fall. Vi får fram bollen till slut. Synd att vi inte får in den. Det är ännu en fantastisk räddning av Gävle målvakten. Ut till Bahoui. Och Dimitriadis. Och det är en fantastisk räddning igen med målvakten. Vilket jävla S han är. Satan. Bahoui, sätt fart. Enoch. Nu så. Där ja. Äntligen får vi hål på dem. Jävla vilken kämpainsats. Vilken spelar grymt den här keepern alltså. Ja, det är bra. Och det är inte en enda spelare in i boxen. Och där måste vi ha en frispark, va? Tack. Tror ni? Kan vi göra någonting av den här frisparken? Åh, det är ju vackert! Nabil Bahoui! Ah, vad perfekt lagd frispark alltså. Det är omöjligt för målvakten ändå. Inte ens den här målvakten som har spelat fantastiskt hela matchen. Vilken jävla frispark. Klarar vi att hålla ut här nu, jäklar. Enoch. Nej, du är ju så jävla långsam. Det är helt sjukt. Men du är stark. Vem är den backen där alltså? 2-0. Ett mycket vackert frisparksmål av Bahoui. Stänger den här matchen. Och 5 mål på 2 matcher. Jag är väldigt nöjd med det faktiskt. Och jag tycker vi har spelat bra de här matcherna. Och här kan ni se tabellen efter 14 spelade matcher. Vi ligger fortfarande etta på 32 poäng med Elfsborg tätt bakom oss på 30 poäng. Efter dem kommer Malmö FF på 25 poäng, så vi har en bit bak till dem i alla fall. Vi gör 3 riktigt bra matcher. Vi vinner med 2-1 och sen så vinner vi med 3-1. Och tyvärr en onödig straff i den matchen. Men sen så kommer vi tillbaka mot Gävle och gör en jättebra insats med 2-0 och en fantastisk frispark från Nabil Bahoui. I nästa avsnitt kommer ni få se äntligen derbyt på bortaplan på Teletubbies arena. Och det är Djurgården som står för motståndet. Och efter det så har vi Mjällby i Svenska Cupen. Och avsnittet efter det så kommer vi att dra igång med januarifönstret, där vi kommer att försöka hitta den sista lilla kuggen där för att göra oss till det perfekta oslagbara laget. Jag tror det blir antingen en anfallare eller en riktigt snabb ytter. Nu har vi 2 riktigt bra yttrar, men vi kan behöva en till. Vi får se lite. Jag ska klura lite på det till och med det avsnittet. Men jag får tacka 1000 gånger för att ni kollade på avsnittet. Hoppas att ni gillade det. Gjorde ni det, tryck på like-knappen, thumbs up. Och vill ni se mer av det jag gör, så tryck jättegärna på prenumerationsknappen, så får ni reda direkt på när jag lägger upp nytt material. Eller så kan ni också följa mig på Twitter, där jag tweetar att jag lägger upp nytt. Så tusen tack för att ni kollade. Ha en jättebra dag nu, så hörs vi. Peace! Bahoui kommer där, Brustad kommer på andra sidan och den ska väl in, så ja.